Non lo vedo qua. Io sono una mano. Ma se che barriamo la bomba. Ah sì, bro. No, men man tappar ju så jävla mycket tid på det. Skjut inte ads ner i grottan. Låt dem springa upp. Ja, absolut. Det blir så mycket enklare att samla ammo om man behöver det sen. Då hade ju vi alla kört ihop oss i en och en halv timme dagen innan. Det är det. När folk tittar på den filmen sen så låter det som att det var första försöket. Det är allt som räknar. Internet fame. Men det var ju samma sak. Filmen jag la upp, det var ju andra omgång, andra karaktärer. Ja. Men jag klippte den ju. Klart. Så att det är ju bara ett succé-scenen, det är ju inget annat. Ja, är vi redo? Ja. Förlåt, jag var för snabb. Pil. Fuck, är det en spänggubbe? Helvete. Jag har ett. Jag har skjutit alla skott jag har. Jag har tre skott kvar, jag. Rundning av gaze. Grand Star Gates. Jag har en. Okej. Han står väldigt nära din sida. Alltså, han står inte särskilt bra i mitten. Om man säger så. Ja. Jag har alltså redan... Jag är redan super. Älskar det här. Ja, jag med. Jag har redan super upp också och jag kör inte med bad juju. Det gör jag på alla mina karaktärer. Var det allt? Ja, det var det, va? Ja, jag måste ha ammo. Nej. Inte den här gången. Vart är pärlen? Nej, jag stod inte. Pil. Hur ser det ut på damage? Det är bra ut.
Rundling och gate. Fuck, fuck. Gotti, du får ta en för mig. Nej, lugnt, jag klarar det. Oh, jag behöver hjälp. Har du den? Har du den, Linus? Ja, jag har den. Jag vill take this, jag tvingade för att döda Ash. Jag tog den. Det är du, Gotti. Bra. Bra. Tillbaka. Ja, gott. Nej! Fan, jag behöver ads. Vart är de? Jag har inte... Jag har inte... Oh, titta, en boll. Ja, jag ser den. Vi kör. Jag har den. Okej. Running av gates. Ja, vänta. Han ska öppna ryggen. Vilken stan man har. Jag har den. Ja, jag gör det. Jag har nästan... Jag gjorde 200 någonting. Min granat gör 60 per impuls. Nu är det ads där nere, bara så att alla vet. Ganska mycket av dem också. Nej, jag har inte super heller. Jag kommer ta den. Okej, kör. Han är dingad. Ja, vi fick båda två där. Det är okej, han då. Jaha, man glömmer exakt. Följ